vidare. Hej. God dag. Vi har precis alla kommit hit. Vi har ju skrivit klart alla 23 låtar. Det är fantastiskt roligt. Och nu kommer vi till den lite roligare delen. Det är såklart jättekul att skriva dem. Men nu får vi börja spela in dem. Demos. Så det är inte de färdiga spåren som kommer komma med på skivan sen. Men det är de spåren som vi kommer spela upp för Rickard och Anders som kommer, som är de två som hjälper oss med att göra klart skivan. Så är det. Förklara. Ny dag, ny vecka, nya tag. Vi ska fortsätta spela in demos. Vi började lite smått i fredags med två låtar. Jag vet inte vilka. Men idag fortsätter vi med resten av låtarna. Vi kör hårt. Spelar vi in? Ja. Nu är det hela tiden. Ja, vi har tänkt lite här att en av våra låtar, eller flera av våra låtar, ska ha lite orkester-vibe i sig. Det vill säga stråk och orkestertrummor. Vi har inga sådana. Vad heter de? Ingen aning. Nej, ingen vet. Filip har vet. Jag kan kolla med honom. Vad heter sådana där orkestertrummor? Ja. Så. Eller knögla ihop dem som till en... Alltså vi kom på att varför inte använda strumpor? Det är kanske lite enklare. Nej, men jag menar att man rullar verkligen så att det blir svinhårt. Och så, alltså det kan egentligen bara vara strumpa. Det räcker med att det är strumpa på ena sidan av pinnen. Var är pinnen? Albin. Ja, gör en boll. Jag gör en boll av den här. En kompakt boll. Jag tror Albin har pinnarna. Ja, men... Filip, sluta behandla det som en jävla provtest. Jag tror att om jag gör så här, det kan nog vara rätt bra. Jag tror att den fortfarande är det här. Alltså där. Ja, ja, det är sant. Tejpen ska väl aldrig komma i kontakt med. Nej, precis. Vi får tejpa nedan till. Nedanför. Flera varv säkert. Ja, alltså tejpa bara mycket. Ja, mycket, mycket, alltså, mycket. Fast tejpen i pinnen. Med mer tejp. Håll den. Alltså, den. Nej, testa ljudet. Testa ljudet. Ja. Det där är typ mer rätt. Ja, det är mycket bättre. Men det är äckligt, men... Nej, det är därför ni skulle tejpa. Oh. Tänk om man hör ett hotsvärt. Men det kanske var tejpen. Träffa micken. Men det där kommer tassa. Nej. Jo, I promise you. Det kommer bli något. Ja, man hör ju. Det är så jävla dumt. Nu har vi två tekniker. Testar vi. Ja, men då kör vi samma sak på den då. Ja, då gör vi om allting. Ja.
Rickard här på popskolan kom och berättade att det här är inte en bra idé, men det här är en bra idé. Det här är en bra idé. Hade han sagt det för 20 minuter sedan. Han sa inte att det var dåligt. Nej, han sa att han gillade det, men han sa så här brukar man göra och då kanske det är så man ska göra. Strumpsidan. Vi testar strumpsidan en gång. Ja. Och sen tar vi av dem. Absolut. Strumpsidan. Ja, nu är strumpsidan. Ja, är det då? Underskritt, ja. Idag är det fredag, så det är så skönt. Jag den här veckan har varit så jävla seg. För mig i alla fall. Det har varit jättekul på popskolan och, med, och så här, spela in och grejer. Det är askul liksom. Det har varit fett segt på jobbet. Och så har det varit lite trist väder. I onsdags var det schysst liksom. Då gick det att leva med. Då var det så här soligt och nice, men nu bara snöigt och grått och uschligt och kallt. Så det är inget kul. Men idag är det fredag. Och det är, nu är det helg. Fan vad skönt. Hej! Jag filmade precis jättelänge utan att inse att kameran inte filmade. Idag ska vi spela in den sista demon av alla våra låtar. Och det innebär inte att vi snart är klara, utan det innebär att vi har spelat in alla förutom en, Both of Me. Och jag tror att vi har bestämt oss för att den ska heta det och inte Two of Us, just för att Both of Me är lite mer originellt. Det kan ni få se lite av. Häng med! 1, 2, 3, 4. Brian gjort en lista på vad vi ska spela in, men han har inte skrivit namnen på låten utan han har ritat vad de handlar om. Så nu ska Albin här som inte har sett det gissa vilka det är. Red Flowers in May. Rätt.
Nej, det är inte enkelt. Det är man, jag ser Man in the Mirror. Ja, liksom. Men vad ser du om du ser Man in the Mirror? Vad ser du då? Michael Jackson. Okej, nästa. Born in the Shades. Nej, okej. Nästa. Det är lätt. Nej, det är lätt för dig som har gjort det, Brian. Det är ungefär som att vi skulle köra, vad fan heter det, Draw Something, och du skulle rita. Det är såklart att det är Robin liksom. Man fattar inte. Den här är förvirrande dock. Den är så bra. Där är End of Time. Yeah. Bra där. Ser du själv i spelet? Det är där Breath. Ta den alltså den andra. Den där? Ja, nej. Den. Man the Motor. Both of Me. Ja! Ska vi se. En man eller en person och fiskmåsar. Men tänk dig en låt. Hur många fiskmåsar är det? Två. Both two birds. Men den heter inte så. Nej, jag vet. Men det är en man där för att det är någon annan tittar på honom. In someone else's eyes. Jättelångt här. Okej, dots. Nu ska vi se. Ja, men kan du inte vara låtar? Är det en hjärna, Brian? Har du försökt måla hjärna? Mind to the part. Det är en massa järnbitar. Ja, ah, det är Foley i det. Nej, Brians låt är det piano. Det är ashes. Det är aska. Vad är sista då? Prolog. Bra! Alla rätt, Abbe. Yeah.